Välkomna till en ny video där vi idag ska testa Season 6 i Fortnite. Yeah! Ska bara dra ut mobilen. Kan lagga lite för att jag är lite långt ifrån. Ja, då är jag tillbaka. Så vi ska testa på Season 6 och se vad de har gjort. Jag har inte velat se någonting vad de har gjort, för att då skulle det inte varit kul längre och... Och spela. Det ser ut som att han har en buddy där på ryggen. Kan man ha djur nu? Det skulle varit nice, jag vet inte faktiskt. Men det skulle varit nice. Det skulle varit fett nice, men jag vet inte vad som händer. Det ser ut som att alla har djur. Så jag tror det. Jag tror det är sista, eller nej, jag tror faktiskt det är det första skinnet. Den är på. Det brukar vara det. Första skinsen. Detta är ingen aning. Ja, detta är det sista som kom upp först, tror jag. Nej, jag har ingen aning. Faktiskt, jag har ingen aning. Då ska vi se trailern. Ja, den såg jag på YouTube. Det är det enda jag har sett i season 6. Alltså ja, ni får se, för det är kul, ni kommer få se kuben. Ni kommer få se. Där är kuben som vi ser. Ja, han äter popcorn. Skål, trooper. Så nu ska ni få se min reaktion på season 6. Wow! God damn! Oh! Regal wave. Damn, den var ju nice. Oh my god. Bro, kolla in det här. Jag blir så taggad. Wow, DJ in the house. Vad är det med hon då? Åh, nej, no way, det är hon. No way att det är hon. Jäkla. Ja, 200 XP, det kommer jag lugnt få, kan jag säga. Oh, damn. Ey, en cake! Hur mycket kostar Battle Pass? Ja, då har jag råd. Jag ska bara se vad vi har i lockern. Oh my god, vad har de gjort? De har förstört, eller något? Vad har de gjort? Vad har de gjort? Liksom, vad händer? Vad har de gjort? Ja, just det, vi har fått nya emot, så det tackar vi inte nej för. Denna! Den är faktiskt nice. Alltså, jag har alla mina danser på favorites, eller de som jag använder, så att säga. Fancy beach ball, ja. I alla fall, nu ska vi se det spiderwebben. Den ser faktiskt riktigt nice ut. Ja, den ser riktigt nice ut. Ja, då ska vi se vad som finns i... mitt favoritskin! Damn! Jag har tyvärr inte råd för den. Jag köpte bärhound istället. Det var det största misstaget jag gjort i mitt liv. Men ja. Vad ska man göra? Samma gamla V-box. Nej, vi ska inte köra något game än så länge. Playground Aqua. Limited time only tydligen. Det står det hela tiden inom. Play a match with a friend. Det borde inte vara så svårt. Vi har ju en massa vänner här, så att... Ja, men då går vi in och köper Battle Pass! Ey, Battle Pass upgraded! Don't talk with me, because you're gonna get spree. Alltså det, alltså de här skinsen, mannen! Herregud. Så man 100 V-box kvar. Nice. Alltså den här ser riktigt, riktigt nice ut. Oh, man kan byta hatt på den. Oh, nice. Det är typ som Omega, att man kan byta färg. Ja, oh, men jag tycker faktiskt att vi ska köra med DJ. Han ser riktigt... nice ut faktiskt. Ska vi ha någon backpack? Alltså, denna ser ut som så här ljudvågor, så det kan vi köra.
Fast det ser ändå ut som ljudvågor. Okej, om till en di, till en sån här lysande. Alltså DJ. Ja, vi kör på Rift Edge då. Till en DJ kan ni säga, vad heter det? Ska den vara kvar eller? Nej, vi kör på den då. Beach Umbrella. Sen det har detta ser ut som så här ljudvågor också, så att vi kör på det. Okej, har vi fått något nytt? Ja, vi fick ju pang. Ja, bro, look at this dude. 50 weekly challenges. Aha, okej. Så det okej, som jag, om man klarar 50 weekly challenges så får man det då. Okej, men det är enkelt, det klarar jag ju enkelt. Vänta, va? Vänta, va? Va? Jag har ju inte klart, jag vet, men varför? Det är alltså det. Åh, oh, det är en ny blockbuster! Damn! Men det är klart där. Stage 1 search chest, okej. Apply shields. Okej, det är enkelt. Eliminate opponents in different name locations. Is this on the street? Okej, ska vi börja med pick up legendary item in a different matches. Ran unhealthy from a cozy campfire. Stage 1 search chest, okej. Land a junk jackson. Ska vi landa junk då? Okej. Vi kör junk då. I squad mode. Ja, eller festen, då kör vi squad. Det är väl squad mode. Ja, det är det väl. Feel. Ja. Det är väl squad mode. Eller förresten. Vi kör vanlig squad. Så. Search chest. Så okej, det borde inte vara så svårt. Vi kommer gå upp i tire. Easy. Oh, bro, jag har inte sett detta. Smash up. Ja, den måste vi ha. En dog. Ja, så det är så med djuren då. Okej. Damn. Alltså, jag är... What? Det där är sinnes. Det där är sinnes. Det måste ni hålla med mig om. Det där är sinnessjukt. Det där är ändå coolt. En sån där skiva. Den bara... Den, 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 den. Dun, dun, dun. Vi kommer att titta på hela battle passet nu efter den här matchen. Jag ska bara se hur det kan se ut. Åh, oh, herregud. Nu har de placerat dem på. Ja. Har de gjort ett nytt ställe? Lootlake är ju helt förstört, så att det inte är så att jag kommer landa där. Junk Jackson landar vi då. Ja, vi landar Junk Jackson. De vill landa Salty förresten. Ja, men jag kör Junk. Ja, kör ni där, hoppa den sista då. Bra jobbat. Nej, han droppat om mig då. Okej, vi. Oh my god, vad händer? Spelet är buggat. Det skulle komma något nytt. Något nytt ställe, det har det inte ens gjort. Hoppas det gör det. Ja, alltså i season 6 fanns. Damn, kolla in den här gubben. Damn, bro. Han ser fan Mortal Kombat ut. Nej, det kanske han inte gör. Skoja bara. Men alltså, det är helt... Oh my god. Åh, herregud. Alltså, kolla med ljudvågorna från astronautskinet. Nice. Vänta, vad har de gjort med junk? Det är väl inte junk? Nej, det är junk, herregud. Jag håller på att gå till fel. Vad var det med junk egentligen? Jag tror det var att leta en kista i Junk Jackson. Jag är inte säker dock. Dual pistol. Det är vapnet jag hatar. Men det är ändå ett vapen, så att ja, det är folk som landar junk.
De här challengerna borde vara ett enkelt. Oh, kanske ändå inte var någon så dålig idé att droppa där. Detta är väl ett nytt ställe? Ja, det är det. Detta är ett nytt ställe. Ja, herregud, detta är ett nytt ställe. Hur kunde jag inte märka det? Är det ett nytt vapen? Nej, det är det inte. Search chest. Jag tror att det var ett nytt vapen. Herregud, gubbe. Vad är det med dig? Nej, det gör vi redan. Denna ser ju faktiskt rätt nice ut. Ska bara ta lite material. Alltså jag känner att man får mer material nu än vad man fick innan. Bara nu jag märker att detta är ett nytt ställe. De har tagit ner skotten lite. Och grapplen har bara 10 grabs. Jag vet inte varför de tog bort det. Men... Så jag ska sticka till junk. Åh herregud gubbe. Wow, alltså det känns som att stormen är redan... Ja, det har definitivt varit folk i junk. Alltså, jag vet inte vad man skulle göra i junk längre, men ja. Jag hör någon. Åh, att han skulle ha RPG. Whatever, men bryr sig. Vi fick i alla fall se vad som finns. Nu ska vi se vad det finns för skins. Det där hade jag inget att kunna göra åt. För att först tog han HP på mig och allt bajs. Även om jag skulle pusha så. Whatever. Okej, nu ska vi se här. Ragnarok. Okej, så man kan fortfarande få full Ragnarok. Men det var ju bra. Damn, vad bra. Jag håller helt med er, bro. Jag är helt med er. Bra jobbat. Land at John Jackson. Jaha, landa vid John Jackson. Oh yeah, whatever. Okej, okay. Så det har ni sett. Alltså det här är helt... Alltså jag tror... Är det inget typ... Jo, empty. Select music. Ja, det är där. Ja. Okej. Oj. Här har vi en ny gubbe. Okej, denna gubben var ju... Oh, jäkla! Damn, det där är sinnes. Tomato! Det här kan vara kört tomato, det är en toy. Ah, kameleont, den ja. Denna ser ju helt nice ut, running man. Nice, jag gillar den. Inte så mycket faktiskt om jag ska vara ärlig, men jag gillar den. Den är okej. Alltså, denna backpacken. Vänta, jag såg ändå ingen så det är bra. Denna backpacken passar ju perfekt. Wow. Damn. Okej, nu ser vi här. Ett till djur. Som kan bli större, tror jag, mormor. Jag tror det kan bli större. Vad heter den? Spyro? Nej, Scales. Jag tror den skulle heta Spyro. It's go time. Den är nice. Rödluvan. Okej. Här har vi en looning. Supply llama.
Harry. Alltså dumma! Herregud, man ska inte köpa Love Ranger. Köp inte Love Ranger, jag bara säger. Ni har redan dumma vingarna, ni behöver inte köpa Love Ranger. Det är... Vänta, är det bara 69 dagar? Det var 71 förra gången, men whatever. Åh, vad söt! Herregud. Åh, det där är nice. Åh, ja. Mm-hmm. Oh, dusk. Herregud. Åh, oh, en till. Tomato head. Let's go. Wow. Det där är sinnes. Åh, det finns det 13 sidor. Men det fanns det innan med. Oh, damn. Ja, så är det legend, eller... Åh, den här låten, ja, herregud. Åh, den är nice. Jag gillar den. Och det sista skinnet då, herregud, vad fult. Åh! Wow, jag tar det tillbaks. What the heck? Det där. Wow. Okej, i alla fall, nu har ni fått sett min reaktion. Och det är alltså det här. Åh, oh, herregud. Jag hoppas ni njöt av videon. Och lycka till med att lycka till i fortsättningen med spelandet och allt. Och ha det!